Alfons Åbergs kulturhus. Men när det byggdes på 1880-talet så var det faktiskt en fröhandel kopplad till trädgårdsföreningen. Sedan huset var en fröhandel så har det genomgått flera renovationer. Men frölådorna i det här huset är faktiskt fortfarande original. Up ahead here, so on our right side, we have a brown house with a grey roof. This one is today the Alfie Atkins Culture House. But when it was built back in the 1880s, it was actually a seed store connected to the Garden Association. Since this house was a seed store, it has undergone a lot of renovations. However, the seed storage in this house is actually still original to this day. Här framme så har vi en liten grön bro, den heter Slussbron, kommer snart att åka under den. Och efter Slussbron så gör vi en 90 graders sväng åt vänster. Ett väldigt tajt utrymme så det är extra viktigt att hålla våra armar, ben, fingrar och tår innanför båten här. Men ni får gärna inte luta er ut ur båten heller. We are about to go under the lock bridge here, and after making a 90-degree turn to the left, it is a very tight space, so please keep those arms, legs, fingers and toes inside of the boat, and also don't lean out of the boat either. Thank you so much. Den här bron heter ju Slussbron av en anledning. Och den anledningen är att byggnaden bredvid Slussen som finns här framme till höger. This bridge here is called the Lock Bridge because it built it right next to this water lock coming up ahead here on the right side. Den här Slussen byggdes 1873 och användes faktiskt bara förra året hos Paddan Göteborg. This water lock here was built back in 1873 and it was fixed up until just last year by us Paddan Göteborg. Lite svårt att se kanske, men jag lovar det finns där. Uppe till höger här borta så har vi nämligen Drottningtorget. Förr i tiden så sålde mycket saker här, inklusive mycket trä. Och då fick det smeknamnet Trätorget. Idag är dock Drottningtorget en av de största spårvagnsplatserna som vi har här i Göteborg. A bit hard to see maybe, but I promise it's there. Up on our right side over here we have the Queen's Square. Back in the day, we sold a lot of things here, including a lot of wood. And that's where we got the nickname, the Wood Square. Today, however, the Queen Square is one of the biggest tram stops we have here in Gothenburg. Spårvagnarna som man ser här i Göteborg är ju ganska så unika för Göteborg, i alla fall jämfört med många andra svenska städer. Vi kollar första spårvagnarna ute på 1800-talet. Och på den tiden så var de faktiskt hästdrivna. Det var inte först ungefär 20 år senare, i början på 1900-talet, som de blev elektriska. Och anledningen till att vi har spårvagnar här i Göteborg är för att vår stad är byggd på lera. Så det hade alltså varit alldeles för ostabilt att göra en underjordisk tunnelbana. The trams you can see here in Gothenburg, they're pretty unique to Gothenburg, at least compared to many other Swedish cities. We got our first trams in the late 1800s, and back then they were actually horse-powered. It wasn't until about 20 years later, in the early 1900s, that they became electric. And the reason why we have trams here in Gothenburg is because the city is built on mud, so it would have been far too unstable to make an underground railroad system. Vi ska ta oss genom Brunsparken här. I Brunsparken så finns det jättemånga broar, så vi är lite extra försiktiga här. Speciellt när vi sitter på högersidan av båten. We're about to go through the Bruns Park, and in the Bruns Park we have a lot of bridges, so please be extra careful, especially all of you on the right side of the boat. Efter den här bron uppåt vänster kommer vi kunna se Brunsparken. Ganska dåligt för en picknick, lite väldigt många spårvagn kanske. Det heter faktiskt Brunsparken för att förr i tiden så fanns det en brunn här så folk kunde använda och hämta vatten ifrån. Up on your left side here we have the Bruns Park, awful for a picnic, a lot better for catching tramps. Brunn is the Swedish word for a well, so it's a well park because back in the day there used to be a well here that people could use and get their water from. In Brunsparken så har vi en Johanna-staty. In the Bruns Park we also have the Johanna statue. Vilken år 1883 och hon var den första kvinnliga statyn här i Göteborg. We got her back in 1883 and she was the first statue in Gothenburg to depict a woman.
Och på Gustav Adolfs torg så har vi jättemånga bussar. Men bakom bussarna så har vi faktiskt statyn på Gustav den andre Adolf. Enligt legenden står det på ett berg som heter Otterhällan. Han blickade ut över träsket som låg här. Han gjorde precis den där posen. Och så sa han, här ska staden ligga. Och här är vi då, lite mer än 400 år senare. The statue right there is a statue of King Gustav II Adolfo. According to the legends of a mountain called Otterhällan, he was overlooking this beautiful swamp when he made that same exact pose and said, this is where the city shall be. And here we are, a little bit more than 400 years later. Framåt höger här ser vi en kyrka. Det är tyska kyrkan som är där borta. Vi anlitade många tyskar i början på 1600-talet för att bygga våran stad. 1648 fick de sin första egna kyrka här i Göteborg. Den var byggd i trä så den brann tyvärr ner i omgångar. Men kyrkan står här idag. Den står sedan 1748. The church to your right here is the German church. We hired a lot of Germans in the early 1600s to help us build our city. And in 1648 they got their own church here in Gothenburg. And that one was built in wood, so it unfortunately burnt down a few times. But the church is standing here today. It has been here ever since 1748. Längre ner på högersidan här så har vi en stor byggnad med grönt tak. Det här är idag Göteborgs stadsmuseum. Men innan det var ett museum så var det faktiskt högkvarteret för Ostindiska kompaniet. Grundat år 1733 så var det första svenska internationella handelsbolaget. De tog hem lyxvaror såsom siden, porsliner och teer hela vägen från Asien. The big building to your right here, the green roof. This one is today the Gothenburg City Museum. But before this was a museum, it was actually the headquarters of a company that was the East India Company. Founded in the year 1733. That was actually the first Swedish international trading company. And they brought home luxury goods like silks, porcelains and teas all the way from Asia. Ja, มาดูบรรยากาศของยศบอยนะจ๊ะบรรยากาศยศบอยวันนี้ Längre ner på vänstersidan här så har vi lite byggnader. Och den som är allra längst bort på hörnet här med en flagga uppe på taket. Den där borta heter Residency och blir klart år 1651. Det är den äldsta bebodda byggnaden här i Göteborg. Och hade det varit en svensk flagga på taket, då betyder det att den kungliga familjen är här. Men det är faktiskt här som de bor när de kommer och besöker Göteborg. The buildings are right on your left side here. The one on the far corner with the flag on top of the roof. That one there is called the Residency. And it was built back in 1651. This is the oldest building in Gothenburg people have actually lived. If there would have been a Swedish flag on top, then that means that the Swedish royal family is there. Because this is actually where they live when they come and visit Gothenburg. Nu ska vi under 2 stycken broar här. Och den andra bron är den lägsta bron på hela turen. Så duckar gärna lite extra. We are about to go under 2 bridges here. And the second bridge is the lowest bridge in this entire tour. So please duck down a little bit extra. Väl under den andra bron då, om man kollar uppåt till vänster i taket så kan man se en skulptur där. Och den skulpturen ger en bra ledtråd till vad bron heter. However, under the second bridge, you be a bit careful. Then if you look up to the left of the ceiling and see a sculpture there. And that sculpture gives a good clue as to what this bridge is named.มาเที่ยวพานั่งเรือเล่นนะจ๊ะพานั่งเรือเล่นวันนี้ Ja, den här bron heter ju då såklart osthyveln. This bridge is called the cheese slicer. Välkomna till Göta älv, hörni. Det här är faktiskt den längsta floden i hela Sverige.
Reser man några timmar åt det hållet, då kommer man till havet. Och reser man några dagar åt det andra hållet, ja, men då kommer man slutligen till vår huvudstad Stockholm. Welcome to Göta älv, or the Göta River. It's actually the longest river in all of Sweden. If you travel a couple of hours in that direction, you will reach the ocean. And if you travel a couple of days in the other direction, then you would eventually reach our capital city, Stockholm. Båtarna framåt höger, de är en del av världens största flytande museum, kallas för Maritime. The boats up ahead on your right side here are part of the world's biggest floating museum called the Maritime Museum. Stora grå båten på kanten av utställningen var tillverkad här i Göteborg under 50-talet. Och hennes namn är jagaren Småland. The big green ship on the edge of the exhibition, she was made right here in Gothenburg during the 60s. And her name is jagaren Småland. Jagaren Småland, hon brukade ha riktiga missiler på sidan av henne. Men på tidigt 2000-tal fick besök av en amerikansk president. Han hette George Bush. Han och hans kollegor tyckte det kändes lite otryggt att ha riktiga missiler på en sån här båt. Så de vi ser här idag är tyvärr då inte riktiga. Jagaren Småland, she used to have real missiles on the sides of her. But in the early 2000s, she got a visit for an American president. His name was George W. Bush. He and his colleagues thought it felt a bit unsafe to keep real missiles in a boat like this. So the ones we see here today are unfortunately not real. Framöver här ser vi en stor byggnad som är röd och vit. På 80-talet bestämde sig våra politiker för att det skulle ha ett landmärke här i Göteborg. Så typ så som Paris fick Eiffeltornet. 1989 fick då Göteborg läppstiftet. Inte mindre än 7 gånger så har det vunnit det ärofyllda priset för att vara Sveriges fulaste byggnad. Yeah. Up ahead here we see a tall building that is red and white. In the 80s, our politicians decided that we needed a new landmark here in Gothenburg. So much like how Paris got the Eiffel Tower, in 1989, Gothenburg got the lipstick. No less than 7 times has it won the prestigious award for being Sweden's ugliest building. We are so proud. Byggnaden till höger här heter Göteborgsoperan, från 1994 och har till dess varit Göteborgs main stage. The building to your right here is the Gothenburg Opera. It was done in 1994 and has ever since been Gothenburgs main stage. Framför löpstiftet ser vi ett stort vitt segelfartyg. Det är Barken Viking som vi har här. Hon gjordes 1906 i Köpenhamn och var ett danskt skolfartyg. Och hon tog flera resor till Australien. En resa på den tiden tog närmare 2 år att genomföra. Tyvärr på 50-talet så låg hon och förföll i Rotterdam. Så vi köpte henne, vi tog hem henne i Göteborg, vi gjort i ordning henne. Och idag så är hon faktiskt hotell och restaurang. The big white sail ship here, her name is Barken Viking and she was made in 1906 in Copenhagen, Denmark. She was a Danish school ship but took several trips to Australia. And she got back in the day, took closer to 2 years to complete. Unfortunately, in the 50s, she was wasting away in Rotterdam. So we bought her home here to Gothenburg. We have restored her. And today, she's actually a hotel and a restaurant. Du får göra ett beslut. Ja, okej. Det är så att om vi kör ner för älven här så kan det komma och skvätta lite grann bak mot vind och vågor. Men det är inte allt för illa för att jag tänker så här. Om det inte är allt för illa, så tänker jag att om man inte vill bli skvätt på så kan man hitta bak i mittenraden av båten. Vi har stänkskydd men de hämmar ju sikten så himla mycket. Det är inte kul att sätta upp dem. Jag tänker så här, flytta bak i båten istället och så blir det jätte illa. Då stannar det upp sig skydden. So as we go down here, we're gonna face the wind and the waves, so we might experience some splashing. If it gets really bad, I'll put up the splash guards, but they kind of disrupt the view, so I don't want to. So my plan is if you get splashed on wherever you're sitting, then we have available seats in the middle row towards the back there, where it's completely very dry. So
We're gonna try this. It'll be great. Då ska vi se här. Framåt höger här så har vi en liten pir. Det är inte vilken pir som helst som vi har här, utan det är bananpiren som ligger här. Heter ju då bananpiren för att det var hit alla bananbåtarna brukade komma förr i tiden. Så de parkerade längs med hela älven här, eller hela piren här, och lastade av alla bananer som skulle till Sverige. Och det råkar ju också vara väldigt många bananer. För svenskarna äter ju faktiskt flest bananer i hela världen. Vi äter mer än 20 kilo per person per år faktiskt. Up there on our right side here we have a pier. This is not any pier, this is the banana pier that we have here. And it's called that because these are all the banana boats used to arrive. So they would park along this pier here and unload all of the bananas going to Sweden. And that also happens to be a lot of bananas because Swedes eat the most amount of bananas in the world. We eat more than 20 kilos per person per year. Now personally I don't eat any bananas, so I'm assuming Captain Carla eats at least 40 kilos a year to make up for that. Till vänster här så finns en liten tegelbyggnad med en klocka i tornet. Det är en gammal navigationsskola byggd på mitten av 1800-talet. To your left there we have a brick building with a clock in the tower. That's an old navigation school built in the middle of the 1800s. Om ni ser den stora bollen där högst upp på gamla navigationsskolan. Förr i tiden brukade den bollen hissas upp och sen släppas ner exakt klockan 1 varje dag. Och det var så att kaptenerna här i hamnen skulle kunna se det. Och ställa sina klockor till rätt tid innan de får ut till sjöss igen. If you see that big ball on top of the old navigation school, back in the day that ball would rise up and then fall down at exactly 1 p.m. every day. And that was so that all the captains in the harbor could see it. And they could set their clocks to the right time before heading back out to sea again. Göteborg är ganska så känt för att vara en gammal båtbyggarstad. Vi hade 3 stycken riktigt stora skeppsråd här i Göteborg. De hette Götaverken, Leanholmen och Eriksberg. Tyvärr, efter varvskrisen på 70-talet blev det för dyrt att producera båtar här i Sverige. Så allihop behövde ju tyvärr stänga. Men kramarna som vi ser här som över på högersidan, de var en del utav Götaverken. Och de lyckades faktiskt hålla öppet ända till 2015. Gothenburg is known to be an old shipbuilding city. We had 3 main shipyards here in town, and the names were Götaverken, Leanholmen, and Eriksberg. Unfortunately, after the shipyard crisis in the 70s, it became too expensive to make boats here in Sweden, so they all had to go. But these places, up there on our right side, they were part of Götaverken, but they actually managed to stay open all the way until 2015. Till vänster där så har vi lite lägenhetshus som är lite beiga och gröna i färgen. Och på den högra kanten av dem så är det en riktigt grön byggnad som är lite högre än resten. Den byggnaden där byggdes på 1930-talet. Och det är faktiskt Göteborgs första skyskrapa. Hela 17 våningar högt. To your left there we have some apartment buildings that are kind of beige and green in the color. And on the right end of them there's a really green building that is slightly taller than the others. That one there was built back in the 1930s. And it's actually Gothenburg's very first skyscraper. All of 17 floors tall. Till vänster borta har vi även ett brunt hus som står bredvid ett rosa hus med svart spetsigt tak. Det var så att man byggde de två så var de lite för tunga för all lera som var under till. Så de har börjat sjunka ner i marken och nu så lutar de faktiskt mot varandra. Man ser ganska väl hur mycket de lutar om man kollar på bottenraden av fönster där jämfört med gatan. On your left side there we have a brown house next to a pink house with a black pointy roof. When they built those two buildings they made them a little bit too heavy for all the mud that's underneath. So they have started to sink into the ground and now they're actually leaning towards each other.
you see quite well how much they're leaning if you look at the bottom row of windows compared to the street. Det var en konstnär, de här kranarna var lite fula att titta på. Så han var snäll nog att donera lite skulpturer som skulle kolla på istället. Och sedan i slutet av kajerna som var till höger, typ det blåa skymmet där. Tyvärr så dock ingen som riktigt vet vad de ska föreställa. So one artist of these cranes were really ugly to look at. So he was kind enough to donate some sculptures that we could look at instead. And we're going to see them at the end of the stalk here on our right, kind of by the blue shed. Now the only issue with these sculptures is that nobody seems to know what they are supposed to be depicting. Här har vi dem till höger framför det blåa skyddet. Vi är också vana på att det kan potentiellt få ganska mycket vågor alldeles strax. Here we have the sculpture on our right, and I just want to warn you, we might experience some waves pretty soon. We'll see how it goes. สวัสดีนะจ๊ะพานั่งเรือจ้าพานั่ง Ja, เรือ det kommer lite vågor som inte är rädda på det. Kanske skvätter lite. Vi får se. Here we have some waves where we might splash. We'll see what happens. Ja, men det gick ju bra. Och till höger där borta så har vi en plats som heter Leanholmen. Leanholmen var en gång i tiden ett stort skeppsvarv. Inte längre ett skeppsvarv, men vi har en del andra företag i området. Och tack vare den höga koncentrationen av IT-företag på Leanholmen. Så det här blir kallat Sveriges alldeles egna Silicon Valley. Up on our right side here, we have a place that is known as Leanholmen. Leanholmen used to be a big shipyard, no longer a shipyard, but we have a lot of other companies in the area. And thanks to the high concentration of IT companies at Leanholmen, this has been called Sweden's very own Silicon Valley. Jag skulle sätta på bygga skyskrapor som 30-talet, som tur är. Till höger här på Leanholmen bygger de ett stort grått torn. Det är Karlatornet som de bygger här. När det är klart så kommer det vara den högsta byggnaden i Norden. Det är faktiskt redan den högsta byggnaden i Göteborg. De har byggt lite mer än 50 våningar och de kommer att bygga på ett ungefär 20 till. Det var beräknat att de skulle vara klara vid april 2021. Så jag tänker vilken dag som helst nu. So Gothenburg are making skyscrapers here in Gothenburg, and to your right here at Leanholmen you see they are building a tall grey tower. This is the Karla Tower they are building. When it's done, it will be the tallest building in Northern Europe. It's actually already the tallest building in Gothenburg. They have built a little over 50 floors, and they're gonna build about 20 more. And they were supposed to be done by April 2021. So I'm thinking any day now. Vi har lite vita blåa båtar som vi väjer för just igår här på älven. De här kallas för älvsnabbar, det var kollektivtrafiken. Eloise här som kommer köra med, så hon är faktiskt ganska cool. Eller som börjar på el. Så Eloise här går faktiskt 100% på el. So we're kind of waiting for these river quickies here. We don't want to crash into them because we're in the smaller boat today. But these river quickies are part of our public transportation here. And Eloise here, she's quite cool. If you see one that begins with the letters E and L, that is el, which is a Swedish word for electricity. So Eloise over here actually runs 100% of electricity. Och när vi kör över älven här så kommer vi köra rakt mot Danmarksterminalen. Det här är ju en plats med våra stora båtar som åker mellan Göteborg och Danmark. Och de här båtarna här ägs av ett företag som heter Stena Line. Och Stena, det grundades 1939 av en svensk man som heter Sten Allan Olsson. Han växte upp på en som heter Donsa här utanför Göteborg. Och Stena var ju egentligen då ett metallföretag som senare på 60-talet blev Stena Line AB, som vi känner till det idag. As we are crossing the river here, we're heading straight towards the Denmark's terminal. This is where you get on big boats to go between Gothenburg and Denmark. And these boats here are owned by a company that is called Stena Line. Now Stena was founded in 1939 by a Swedish man whose name was Sten Allan Olsson. He grew up on an island called Donse outside of Gothenburg here. And Stena was actually a metal working company that later in the 60s became Stena Line AB as we know it today. Den minsta Stena-båten här framme, den heter Stena Karisma. Vi använder inte den längre, men när vi använder den tog oss mellan Göteborg och Danmark på bara 2 timmar.
Och vi som spelar i fram tycker jag sen att Danica idag gör på ungefär 4. Hon kunde göra över 40 knop. Hon var ju det så snabbt att hon är en katamaran som hon skulle skrå istället för ett. Tyvärr så är det också ganska höga bränslekostnader. Det är för dyrt att hålla uppe i slutändan. Och just nu faktiskt till salu. Som det är en stor båt med höga bränslekostnader. Och igen. Stena Charisma to your right here. We don't use her anymore, but we did use her. She's between Gothenburg and Denmark in only 2 hours. She's partly so fast because she's a catamaran, so she has 2 holes instead of 1 that go into the water. Unfortunately, she also had pretty high fuel costs, so it's too expensive to keep up in the long run. นี่ก็เรือที่จะไปเดนมาร์ก She's จ้า actually for sale. So if you're looking for a big boat with high fuel costs, here you go. Framöver här så har vi en stor blå byggnad som ägs av Göteborgs Energi. Det är Roselundsverket som man på kallar vinterdagar för våra spårvagnar. Men man byggde Roselundsverket tyckte man att det var lite för stort. Så man ville skapa en slags illusion då för att få det att verka mindre. Och vad gör man då? Jo, man målar ju såklart hela byggnaden blå. För att den ska smälta in med himlen. Fantastiskt bra jobbat, om jag får säga det själv. Up ahead we see a tall blue building owned by Gothenburg Energy. When they built this building, the realty was quite big, so they wanted to create an illusion to make it seem smaller. And what do? Well, they paint the entire building blue to make it blend in with the sky. Personally, I probably would have painted it grey. We call the weather here in Gothenburg 50 shades of grey. It rains on average every 3rd day in this city, as a lot of grey skies as well. Efter den här bron uppåt höger så har vi en stor gul byggnad som heter Lagerhuset, byggdes år 1921. After this bridge here, on our right side, we have a big yellow building called the Warehouse, built back in 1921. Innan det var så låga broar här i stan kunde fartygen komma hela vägen in hit och parkera precis bredvid Lagerhuset. Before we had all these low bridges in town, ships would come all the way in through here and park right next to the warehouse. Och när fartygen då var här kunde de lasta alla varor rätt in i lagerhuset genom den stora röda dörren där på sidan. Once the ships were here, they could load all of their goods straight into the warehouse through that big red door there on the side. Snart ska vi använda till bro här. Och efter denna bron, om man kikar åt vänster och lite uppåt, då kommer man kunna se vad som finns kvar av den 7 meter höga stadsmuren. After this bridge coming up here, if you look to your left and a little up, then you will be able to see the remains of the 7 meter tall city wall. Förr i tiden hade vi alltså en sån mur runt om hela staden. So back in the day we had a wall like that surrounding the entire city. Nu är det såklart också stadsmuren 7 meter hög. För att det högsta berget i Danmark är ju bara 6 meter högt. Så de kunde inte danskarna klättra över. Of course, we built the city wall 7 meters tall because the tallest mountain in Denmark is only 6 meters tall. So then the Danes couldn't climb the wall, of course. Platsen uppe till vänster här har länge genom tiderna använts för fiskhandel. Kallt på vintrarna, fruktansvärt illaluktande på somrarna. Så 1874 fick vi då Feskekyrkan. Den spetsiga byggnaden här framme till vänster. Feskekyrkan har ju tyvärr aldrig varit en riktig kyrka. Men jag hörde att man kan gifta sig där. Ganska dyrt dock. Kostar faktiskt flera lax. Det är ändå helt okej. För det är ju faktiskt all inclusive. Nej, jag skojar bara. Nu får det räka.
The space to your left here has long been used for selling fish, cold in the winters and awfully smelly in the summers. So in 1874 we got the fish church. And the fish church, they actually have their very own slogan. In cod we trust. Vi kommer snart åka igenom en till ganska så tajt passage på den här turen. Så vi bara påminner alla om att hålla de här armarna och benen innanför båten nu. Jag vill att alla kommer tillbaka med lika många fingrar som de åkte med. Så det gäller speciellt för er som är på vänster sidan av båten här. So we're soon gonna go through another quite narrow passage on this route here. So I want to remind everyone to please hold your arms and legs and all that inside of the boat. I want all of you to come back with as many fingers as you left with. And especially for all you people on the left side of the boat. So keep that in mind. Thank you. Bakom konstruktionen här till höger ser vi lite de här ikoniska trähusen som man finner i Haga. Behind this construction on the right here, we can see some of these iconic wooden houses that are found in Haga. Haga är Göteborgs första förort. Och de här trähusen byggdes på 1880-talet som bostäder till arbetare här i stan. Och på den tiden var det olagligt att bygga trähus högre än 2 våningar på grund av brandriskerna. Men man lyckades komma runt den lagen i Haga genom att göra bottenvåningar ett annat material, såsom typ sten. So, Haga is actually Gothenburg's very first suburb, and these wooden houses here were built back in the 1880s as homes for the workers in town. And at that time it was actually illegal to make wooden houses taller than 2 stories because of the fire hazards. But they managed to get around this law in Haga by making the bottom floor a different material such as stone. I Haga så finner man även Hagabullen. Hagabullen är då alltså en kanelbulle. Men den är typ lika stor som mitt huvud, om inte större. Fantastiskt gott och bra plats att fika på också. In Haga, you also find the world famous Hagabulle. And the Hagabulle is a cinnamon bun, but it's about the size of my head, if not bigger. Very delicious and a great place to try a traditional Swedish fika. Fika is a big part of our culture here in Sweden. It's where we sit down and drink coffee and eat pastries, basically. Till höger här så har vi en liten park som heter Kungsparken. Den byggdes på 1850-talet. Och det här är faktiskt 2 kilometer långt trädbibliotek. Så alla Skandinaviens trädsorter ska finnas representerade inom den här parken. Det här är också det enda biblioteket i hela världen som bara har en enda bok. On your right side here we have the King's Park, built back in the 1850s. It's actually a 2 kilometer long tree library. So all the trees found in Scandinavia are supposed to be represented within this park right here. Den här typen av bro här framme kallas för svängbro. Förr i tiden större båtar skulle passera kunde man svänga hela bron på de här hjulen i mitten. This type of bridge here is called a swinging bridge because back in the day you could swing it open on these wheels here in the middle. Uppe till vänster här så finner vi en byggnad som heter Pedagogen. Den byggdes på 1850-talet och skulle ju egentligen bli ett sjukhus. Och varför vill man bygga ett runt sjukhus då? Jo, för på den tiden så trodde man att sjukdomar gömde sig i hörnen. Så att man tog bort alla hörn för att ta bort alla sjukdomar. Funkade tyvärr inte, kan jag tillägga. The building to your left here is called Pedagogen. It was built back in the 1850s and was supposed to become a hospital. And why did they want to build a round hospital? Well, because back in the day, they used to believe that illnesses would hide in the corners. So they got rid of all the corners to get rid of all the illnesses. It, however, unfortunately did not work. Det var också fruktansvärt dyrt att bygga en sån stor rund byggnad. Om vi efter bron här kollar åt vänster kommer vi kunna se precis vart pengarna tog slut. It was very expensive to make such a big round building. If you look to your left after the bridge you can see exactly where they ran out of money. Vad ska man säga? Man fick inte riktigt ekonomin att gå runt. Lite dåliga på att runda av
kanske. Maybe it's good that part of the hospital was square, because then they had somewhere to put all the patients who they didn't like. Framåt till vänster här, där de gröna träden är, så finner vi Kungstorget, en plats för livsmedelsförsäljning genom tiderna. 1889 fick vi även Salhallen här. Och Salhallen är en plats där vi än idag har livsmedelsförsäljning vid Kungstorget. Up on your left side over here we have the King's Square. Always been selling a lot of daily goods here. And in 1889 we also got the Salhall here. And the Salhall is a place where we still today sell daily goods at the King's Square. Om vi följer väggen till vänster här, hela vägen bort till hörnet, så ser vi en skulptur där. Den skulpturen där är Prometheus från den grekiska mytologin. Det sades att han stal elden från gudarna för det är en kunskap som han ville ge till det vanliga folket. Och som bestraffning fick han ju då en pyramid till huvud. The sculpture I've had on your left side here is Prometheus from the Greek mythology. It was that he stole the fire from the gods because he contained a knowledge he wanted to give to the regular people. And as a punishment for this, he got a pyramid as a head. Också enda personen jag någonsin har sett som har både en ölmage och en sixpack. Only person I've ever seen has both a beer belly and a sixpack. Quite impressive even for a sculpture. Uppe till höger här så har vi en stor vit byggnad som heter Stora Teatern. Up in your right side over here we have a big white building. It's called the Great Theatre. Man byggde Stora Teatern på 1850-talet. Och det här är faktiskt Göteborgs huvudscen fram till 1994 när Göteborgsoperan tog över. They built the Great Theatre back in the 1850s. And this was actually Gothenburg's main stage up until 1994 when the Gothenburg Opera took over. Vi är tillbaka när vi började, så turen är ju tyvärr på väg mot sitt slut. Men snälla sitt ner tills det är okej att ställa sig upp. We are back where we started, so we're approaching the end of the tour right now. But please remain seated until I say it's okay to stand up. Mitt namn är Tova. Fiancés namn är Paula. My name is Tova and the fiancés name is Paula. Tack så mycket. Thank you very much. สวัสดีค่ะเร็วมากเลยเนาะ ชั่วโมงนึงเหรอตัวเอง นายแค่38 นาทีเองขอบคุณนะจ๊ะ